Och så här blir det när man drar igång IR-sensorn. Så kommer den hålla sig öppen ett antal sekunder innan den stängs igen. Och nu kan man alltså inte påverka den medan den är aktiv. Och så. Mycket bra. Och så här ser det ut när vi sitter och leker. Och här är kompis.